Hei alle sammen, og velkommen til PwC Consultings LinkedIn Live Session. I samband med at vi nå søker nye juniore managementkonsulter til både høsten og våren, så kommer jeg og mine två kollegaer Maximilian Olsson og Julia Robinson at prate lite om livet på PwC, og mer spesifikt gå inn på vårt program som heter Foundation of the Future, også kalt FOF. I slutet kommer det bli lite tid til frågor og så nøle inte med att skriva i chatten. Men jag kan ju börja kanske med att berätta lite om mig själv. Mitt namn är då Rutanita Fredriksen. Jag har jobbat på PwC i ungefär 1,5 år. Som ni kanske hör så är jag upprinnelig från Norge, men har till mestadels bott utomlands där jag har pluggat. Jag tog min bachelor i international business vid Long Island University i New York i 3 år. Och sen tog jag min master's degree, en double master i business administration och marketing på ett universitet i Australien. Varför valde jag PwC som arbetsgivare är det kanske många som undrar. Och det är, om jag ska vara helt ärlig, för att jag inte visste vilket område jag ville jobba inom. Hur vet man det när man har kommit direkt ifrån plugget? Och på den tiden när jag sökte jobb så var PwC den enda arbetsgivaren inom konsultyrket då. Som jag visste att jag var intresserad i, som faktiskt erkände det här dilemmat och kom med en lösning. Och det var ju FOF-programmet, Foundation of the Future, PwC:s 2-åriga associate-program. Maxi, vill du berätta lite om vem du är och vad du gör på PwC kanske? Maximilian heter jag. Har jobbat här på PwC i ungefär 6,5 år nu. Och kommer tidigare ha pluggat i Uppsala. Först 3 år kandidatexamen och sen en 2-årig master inom management. Och nu har jag varit här i ungefär 6,5 år och jobbat framförallt med förändringsledning och organisationsdesign. Men jag är även teamlead för just FOF-programmet och ansvarar för det. Vi har även Julia med oss. Hej! Hej! Julia Robinson heter jag. Jag kommer från Göteborg från början och har även pluggat i Göteborg, läst en civilingenjörsexamen inom industriell ekonomi på Chalmers. Som jag blev klar med för lite drygt 2,5 år sedan. Och började sedan på PwC för ungefär nästan exakt 2 år sedan. Också inom vårt juniora konsultprogram Foundation of the Future. Och anledningen till att jag sökte mig till PwC var dels att jag kom i kontakt med PwC på en arbetsmarknadsmässa och pratade med lite väldigt trevligt folk därifrån och fick en väldigt bra bild av hur det var att jobba på PwC. Och även så hade jag ett par bekanta som jobbade här sedan innan som jag pratade lite med och som var väldigt nöjda med arbetet här. De tyckte att det var ovanligt bra work-life balance för att vara inom management-konsultbranschen och högt i tak. Och jag valde även PwC för det är en stor global firma och det kändes väldigt, det känns som en väldigt stabil och trygg men också såklart spännande start på karriären. Så det är lite därför jag valde PwC. Ja, men det var lite därför jag valde också faktiskt, framförallt kollegorna. För jag var ju på massa intervjuer, vissa ville bli managementkonsult och, men inte riktigt var. Så jag var på intervjuer på massa olika företag. Men det var just när jag träffade våra kollegor på PwC som jag, de här vill jag som kollegor i framtiden. Och var huvudsakligen därför jag valde att börja här. Mm. Bra. Ja, vi har ju väldigt fantastiska kollegor. Om jag ska tänka till ett av de bästa minnen jag har på PwC är det faktiskt från min första vecka. Den första helgen så åkte vi på landskonferens till Örebro. Och om jag ska få säga det själv så är en av de sakerna som PwC är bäst på det är att rekrytera fantastiska människor. Och under den helgen så fick jag träffa så många av mina kollegor och bli bättre känt med dem. Och de är ju idag den, eller de jag ser på som min svenska familj. Så det var ju tur det. Men du då, Julia, vad är ditt favoritminne från PwC? Mitt bästa du har varit här lite längre än jag. Mitt bästa minne är också en konferens, men inte Örebro utan Visby var vi på i april för snart 2 år sedan.
Och där var jag tillsammans med Experience Consulting som var en ganska ny del av consulting då. Som jobbade med lite mer kundupplevelser och massa coola saker. Så det var ett helt nytt gäng som vi umgås med den helgen. Och vi hade massa bra teambuilding activities och underbart väder. Och ja, vi hade sjukt kul den helgen. Ja, verkligen magiskt väder. Ja, Maxi då? Vad tycker du? Ja, jag skulle tänka ut något bra minne så jag kunde nästan inte välja ett, men det kanske låter lite klyschigt, men jag tycker nästan det bästa är när man liksom är många olika nivåer av konsulter som arbetar mot en uppgift och liksom man sitter där i ett litet rum med en whiteboard och liksom, ja, men kommer fram till en riktigt bra lösning tillsammans. Mm. Då det känns riktigt bra tycker jag, då är jag som lyckligast nästan. Mm. Men vi kanske ska gå in lite mer på vilka typer av problem det är vi löser på consulting. Vad det är vi jobbar med på dagarna och sådär. Maxi, vill du berätta lite om det? Ja, det kan ju vara mycket olika. Det är ju ofta därför många vill bli management-konsulter. Just för att man jobbar med olika typer av projekt i olika typer av industrier. Och det gör ju även vi på PVC. Men några av de frågorna kanske som är vanligast. Det är att man kanske kopplas in till ett företag eller en organisation eller en myndighet. Och ska hjälpa dem med olika frågeställningar. Både komma fram kanske till en lösning och sen hjälpa dem att genomföra den. Det skulle till exempel vara hur man kan anpassa sin operativmodell för att få en högre lönsamhet. Eller hur man kan transformera sin finansorganisation för att kunna fatta bättre beslut. Eller hur man kan utveckla liksom kundupplevelsen för att öka lojaliteten i sin kundbas. Andra frågor skulle kunna vara hur man använder data eller nya teknologier för att fatta bättre beslut och nå sina övergripande mål. Och nu så jobbar vi väldigt mycket också, för det händer mycket värde, mycket med upskilling och hur man kan liksom anpassa sin arbetsstyrka efter framtidens utmaningar. Så det är liksom ett av de frågorna vi kan jobba med, men det kan vara allt däremellan också. Bra sammanfattning, tycker jag. Ja, men det är ju management consulting är stort, men vi tillhör ju och rekryterar till FOF, eller hur? Ja. Precis. Och ja. Då kanske man undrar sig, vad är FOF då? Det har vi ju sagt några gånger, men Foundation of the Future är vårt juniora management-konsultprogram. Där vi ger liksom medarbetarna möjlighet att lära sig så mycket som möjligt under oftast 2 år innan man blir befordrad. Och vi försöker liksom skapa en solid grund, det hör man ju nästan i Foundation of the Future, för att kunna utvecklas i sina framtida roller. Och då är vi på själva poängen då att man ska testa på lite ruta som varför du söker dit. Man ska testa på olika industrier, olika funktionella saker, olika lösningar, man får jobba med olika människor och testa på så mycket som möjligt under sina 2 år helt enkelt. Men utöver det så jobbar man ju inte bara i projekt hela tiden, utan man kan även göra lite mindre uppgifter för olika personer. Det är väldigt mycket utbildningar och framförallt får man ju även jobba internt med en del verksamhetsutveckling. Utöver det så låter det kanske väldigt övermäktigt många gånger att man får göra väldigt mycket, men vi har väldigt många roller här också som hjälper en och stöttar en under sin tid. Så som man har alltid en närmsta chef eller en teamlead som vi kallar det. Du kommer ofta ha en projektledare som kan vara en helt annan person. Men du får även en coach då som hjälper dig under dina, inte bara 2 första år utan under hela din resa hos oss. Och även kanske viktigast personen när man är ny, buddy, som är ganska ny också i sin roll. Man kan ställa alla de här dumma frågorna till som man kanske inte vågar fråga någon annan. Och sen i slutet så om man är liksom en liten dialog med sin chef och sin coach, vad är det man vill syssla med i framtiden. Och sen så blir man då taggad och börjar bli inslussad till ett funktionellt team. Där man jobbar med lite mer funktionella frågor som kanske är mer kopplat mot operations eller finance eller technology eller någonting liknande. Var det en hyfsad, har ni någonting ni vill tillägga där? Eller känns det som en bra sammanhang? Det var en väldigt bra recap tycker jag. Ja. Jag tänkte lite om vi skulle gå in på från vår point of view, min och Rutta som har gått igenom det här nu och lite vad man har förväntat sig på under den här perioden. För mig så tycker jag att det var en väldigt intensiv start. Vi hade 2 veckors onboarding i början som var sjukt intensiva men också väldigt roliga med massa utbildningar och introduktioner men även en del sociala aktiviteter som var väldigt kul och som gör att man blir väldigt tajt med gruppen som man börjar med. Om vi berättar om vad vi har gjort på jobbet idag eller om något roligt projekt till kanske the people. Ja, kör på det. I want to know.
Ja, jag kan ju berätta lite om vad jag har gjort idag. Alltså nu är ju klockan bara lite över 11. Men jag har nyss varit på en 2 timmars Diversity och Inclusion Lab som med våra kollegor på Consulting. Diversity och Inclusion, eller mångfald och inkludering, är någonting som är väldigt viktigt på PwC. Så vi behöver bli bättre, men även också konkretiserade lösningar för okej, men hur ska vi bli bättre? Hur ska vi nå våra mål inom de här ämnen? Och det kanske inte är så representativt för en typisk arbetsdag. Så igår då, för exempel, så startade jag arbetsdagen min med ett morgonmöte. Och sen jobbade jag resten av dagen med lite inbrott av möten med att ta fram en HR-policy inför en IPO, eller en Initial Public Offering, eller börsnotering som det heter på svenska. Det blir ju en del möten nu, framförallt liksom, du liksom, har som är när man inte sitter och jobbar tillsammans. Ja, det är en del framför datorn, vilket kan vara lite kämpigt ibland. Ja, så jag lägger verkligen till att man kan sitta hela liksom, projektteamet tillsammans och arbeta med saker, eller i alla fall bredvid varandra. Men nu blir det ju mycket möten hela tiden och ja, förbereda mellan möten och så vidare. Och de här riktigt så här, ja, men som jag sa lite, varför jag tycker det är nästan när man sitter i ett rum, många personer tillsammans kommer fram med lösningar. Det är ju toppen det. Jag har mest suttit idag och förberett inför ett viktigt möte jag har imorgon. Och tagit fram en presentation och kollat av så att alla får med vad de tycker skulle behöva lyftas och så vidare. Och försöka problematisera lite kring den och hur får vi ut det vi vill göra i mitt nuvarande projekt. Du då, Julia? Ja, men det kan variera så himla mycket från projekt till projekt. Nu senaste tiden har jag suttit i ett ganska mötestungt projekt. Mycket kundmöten hela dagarna. Och så får man försöka få saker gjort däremellan. Men ett ganska intressant projekt som jag gjorde, som gjorts lite tidigare, var att vi jobbade med att kolla på hur vi skulle kunna förbättra kundupplevelsen för investerare inom private equity. Och det var lite annorlunda arbetssätt i det projektet, för att vi höll massa kvalitativa intervjuer med kunder och ser hur ser deras kundresa ut, vad har de för pain and pleasure point, som vi kallar det, under kundresan. Och sen hade massa, det här var ju precis innan corona, så vi kunde ha lite fysiska workshops på vårt PwC Experience Center, där vi har jättekola lokaler för workshops, och kunde ha verkligen ska man säga, kreativa, spännande workshops där vi kunde komma på koncept till hur vi skulle kunna förhöja kundupplevelsen på de här pain points under kundupplevelsen. Så det är ett jättespännande projekt som jag har känt senaste tiden. Annars så mycket möten just nu, sitter live via Google Hangouts hemifrån. Ja, men det blir lite speciellt liksom. Man får ju se till att få den liksom, det ljuset man kan ta åt sig. Det tar kanske mycket möten när man är ute och går just nu, när man fastnar framför datorn, när man inte rör på sig. Men det är nästan det, och jag vill bara berätta själv om ett projekt som jag tyckte om väldigt mycket. Det var, vi skulle in på en myndighet och göra det. Det är du duktig på, Maxi. Och bara så här, lite fritt och bara, hur kan vi optimera liksom kundnöjdheten och utvecklingen på den här myndigheten? För man tyckte att man låg lite efter där. Och så var vi ett team som gick in och så bara så här, från grunden, ingenting mer i styrningen så. Hur kan vi utveckla och sen hjälpa dem att göra det? Det tyckte jag var superkul. Just att myndigheter kan vara extremt roligt. Ja, men vi är ändå här idag för att vi har en jobbannons ute inför vår Foundation of the Future. Så Rutta, vill du berätta lite mer vad du tycker är roligast med FOF och vad man kan vänta sig när man söker till FOF? Jag förväntar sig att jobba på olika projekt inom olika teams och branscher. Man kan förvänta sig att känna på en fantastisk sammanhållning, om jag får säga det själv. Där alla vill bygga upp varandra och hjälpa till på tvärs av teams och grades. Man kan förvänta sig att det är ett stort fokus på utbildning. Och man kan förvänta sig att bli utmanad och få en ovärderlig yrke. Sist men inte minst så kan man förvänta sig av PwC som arbetsgivare att de kommer göra det de kan i sin makt för att göra dina idéer
eller dina drömmar möjliga. Det låter kanske lite fluffigt, men jag har ett konkret exempel så ni ska fatta vad jag menar. När jag började, kan man väl säga, intresserad i ledarskap. Och denna personen la fram ett vettigt business case för PwC om att han hade en bok om ledarskapet på PwC. Det köpte de och stöttade honom i det, vilket gjorde att han fick då på arbetstid möjligheten att skriva en bok som PwC sen publicerade och gav i julklapp till alla anställda. Och det tycker jag är ett bra exempel som beskriver hur PwC är som arbetsgivare. Väldigt stöttande, och vi har ju det här sloganet vårt, opportunity of a lifetime, och det är verkligen någonting som vi försöker ge oss. Julia, vad tänker du då? Vad kan man förvänta sig, och vad är liksom det bästa med FOF? Något av det bästa med FOF tycker jag att det är så brett att man slipper liksom välja en specifik inriktning direkt, utan man har faktiskt de här första två åren på sig att testa på projekt inom en mängd olika områden, en mängd olika branscher, och vi får också möjlighet att hoppa runt mycket och jobba med många olika människor på firman, både internt inom consulting men också inom resten av PwC. För PwC består ju av mycket annat än bara management consulting. Jag har till exempel fått göra ett projekt på vår deals-avdelning som sysslar med integrations och carve-outs av bolag, och gjort ett sånt typ av projekt och jobbat med helt andra människor i några månader. Det var jättekul och lärorikt. Så att det är något jag tycker väldigt bra med PwC, att vi har den här styrkan i att vi har många vi har olika delar av bolaget där man kan få hoppa runt och testa på mycket olika saker. Vad skulle du säga, Maxi? Ja, men jag tror att det var du, Ruta, som var inne lite på det. Att man får ju liksom, delvis så hoppar man ju runt mycket, det är mycket utbildning. Men det är också, tycker jag, som är kanske som en chock när man kommer kanske från studierna eller man bara har haft något annat jobb innan. Att det är ju väldigt mycket feedback och man, liksom, man utmanas hela tiden till att bli bättre. Och det är ju framförallt liksom för att utveckla oss. Så att man liksom så här, inte bara en gång om året, utan efter liksom varje projekt eller man gjort en större uppgift så får man en liten utvärdering. Man bara säger, okay, men vad gjorde du bra? Vad ska du fortsätta med? Och kanske också, vad är dina utvecklingsområden? Där är liksom, till för hur ska du kunna bli bättre som konsult i framtiden och utvecklas framåt? Men något av det roligaste är ju ändå det som mycket av det som vi tyvärr inte kan göra just nu under coronatider, men det är ju väldigt mycket sociala aktiviteter och konferenser och julavslutningar och så vidare, och sånt är väldigt kul och gör att man blir väldigt tajt med gruppen man jobbar med, och skulle säga att några av gänget från Foundation of the Future är liksom några av mina närmsta kompisar idag. Man blir så tajt i den här perioden och hittar på så mycket kul tillsammans. Så det är ändå det bästa, skulle jag säga. Ja, men det är kul för man är ju ofta ute på projekt. Liksom, och då jobbar man kanske inte med sina närmsta kollegor hela tiden. Man sitter i sin projektgrupp där det kanske är några juniorer, några seniorer, kanske någon delägare med och så vidare. Och då träffar man inte varandra. Och sen är det ju ofta så att mycket internmöten så är kanske fredagar liknande. Man får träffa sina kollegor, höra om veckan, liksom vad man gjort, vilka utmaningar har man, vad har gått bra och inte bra och så vidare. Det tycker jag är, den är en magisk feeling. Och det får man göra det via liksom distans, något videomöte. Men jag längtar verkligen till man kan få träffa folk på kontoret igen på samma sätt som man gjorde innan. Vad tänker du då? Ja, men jag tycker ändå att vi är rätt duktiga på att vara sociala digitalt också. Ja. Givet att nu är det så som det är. Och vi passar ju på verkligen. Alla jobbar ju hemifrån. Vi respekterar folkhälsomyndigheternas rekommendationer. Och jag tycker att vi har gjort väldigt bra ifrån oss när det gäller liksom att ha check-ins och teammöten och digitala AV:er och lite så. Jag håller helt med. Ja, men jag tycker det är bra att vi har alltid på kameran i varje möte, så man får se folk och ändå få lite mer interaktion och sådär. Och precis som du säger, där vi ändå haft lite digitala AVS och På spåret och använda lite roliga. Mycket På spåret, quiz. Ja, vi hade ju hela vår PwC Holiday Show. Det var ju digitalt.
Just det. Ja, det var jättekul. Ja, där fick vi ju tillsänt hem ett paket med lite snacks och lite sådana grejer som man skulle mysa med medan man kollade. Så det var väldigt kul. Ja, men vi kanske ska runda av här. Ja. Men vi tackar så mycket för de som har lyssnat in. Hoppas att ni har fått en lite bättre bild av hur det är att jobba på PwC och inom vårt juniora management consulting Foundation of the Future. Vi har som sagt en jobbannons ute nu som är öppen fram till och med på söndag 31 januari. Och det är alltså för start för juniora management konsulter antingen i höst i augusti 2021 men också med start i januari 2022. Så där kan man klicka in på pwc.se/karriär och hitta annonsen och läsa lite mer om man är intresserad. Så förhoppningsvis kanske det är en av våra framtida kollegor som lyssnar nu alltså. Ja. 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 Det varit och så är det bara att kontakta oss också om ni har några ytterligare frågor. Exakt. Är det någonting så tveka inte att höra av sig så tar vi ett litet samtal kopplat till det. Ja. Tack för idag då. Kul att snacka med er. Tack för idag. Hejdå. Hejdå.